Tjenare, det är jag som är Lucky Doris. Välkommen hit. Gud, de här. Ah. Tack. Gör de här ont? Det är ont om man råkar typ sätta sig på knä, gjorde jag en gång. Ja. Aj. Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Jag är bara så trött nu för tiden för att det är vinter typ. Ja, det är jag hela tiden också. Så jag sover middag varje eftermiddag typ i 3 timmar. Jag är mer så att jag går upp vid 2 typ. Och sen går lyxigt. Och lägger mig. Det kan inte jag göra. Nej, det är jag lyckligt lottad med. Alltså, man mår ju typ inte bra av det heller. Vi måste snacka lite snabbt bara om varför du kallar dig Lucky Doris. Jag ska gå ut med det. Aha, du har så inte jag har sagt det. Nej, jag har inte berättat det för någon. Jag har sagt som mål så att när jag får 300 000, då går jag ut med det. Men så får vi se om jag får 300 000. Nu är vi precis i början av 2017 och jag har sett att lite att du har en bucket list. Mm. Kan inte du förklara vad det är? Det är en lista som är att man ska så här, klara av olika grejer typ. Eller så här, saker man vill ha som mål. Ja. Och bucket list, det heter ju för att man egentligen ska lägga i lappar i en bucket och dra typ så här. Så ska man göra, jag tror att det är så. Och då kan det kanske vara lite så här läskiga grejer då som man kanske vill utmana sig själv med. Eller bara något så här, jag vill äta 5 tårtor typ. Bara nu för 2017 så har du en bucket list. Mm. Hur många punkter? Jag har inte gjort klart den, men just nu är det typ 29 punkter tror jag. Kan du inte såhär, nämna några punkter? Så här, klyschigt, hoppa fallskärm. Och det har jag bokat också, så det är så här, det ska jag göra. Oh my god, är du rädd? Nej, eller jag kommer ju vara rädd då. Men just nu är jag bara så här, fan kul. Men sen så googlar jag massa så här, parachute accident. Nej, varför gjorde du det? För att alltså, man vill ju vara säker. Katastroftankar. Ja. Ta körkort. Ja. Om jag kommer klara det, det får vi se. Det gör du. Tack, jag ska... om jag kan fixa körkort så kan alla. Alltså, ja, men jag är så här, när jag väl tar tag i någonting, då blir det så här... Då typ... Alltså om jag inte tycker om det, typ, för det kommer ju vara plugga. Då kommer jag ju skita i det jättelänge, känns det som. För att alltså, skolan gick inte bra för mig. Okej, okay, fallskärm, körkort. Jag har smågrejer. Ja, men säg någon smågrej. Gå på bio själv. Åh. Ja. Jag gjorde det förra året, första gjorde gången. Du? Ja. Var det så här, för att du så här ville det, eller var det för att du så här, det bara blev så? Alltså jag vill jättegärna se nya Bridget Jones. Jag pallar inte vänta nu på någon. Mm. Nu har jag tid, nu går jag dit. Köpte med mig snabbmat. Som jag sen har fått veta att man typ inte får. Nej. Satt och käkade nuggets själv där i mörkret. Det var asmysigt. Ni som kollar, har ni också något så här mål som Lucky Doris? Det behöver inte vara så storslagna grejer. Skicka en kommentar. Och så kanske jag får lite inspiration till min bucket list. Jag såg en video där du la upp massa så här hårfilmer från ditt hårår 2016. Mm. Hår verkar vara en stor grej för dig. Varför är det där för dig typ? Jag har typ alltid växt upp med att så här, min farmor har varit så här, gud, ditt hår och... Åh, du ser så himla vacker ut i ditt stora långa hår och så här. Ja. Jag har alltid haft mycket hår och det är så här, när jag rakade av allt hår då blev det som att jag blev en helt ny person. Jag hade aldrig någonsin sett den personen förut. Så jag blev helt typ chockad och därför var det en så stor grej för mig. Och det var ju typ det videon handlade om att typ så här, jag förstörde det så mycket för att så här, alltid försöka uppnå någonting nytt för att jag får alltid så här, identitetskris hela tiden. Och då tar du ut det på ditt hår. Ja, gud. Ja. Jag vill typ egentligen ha kort för att det är skönt. Ja, alltså det är egentligen... snyggt också. Ja, tack. Men egentligen jag skulle jag vilja ha typ rakat hela livet. Ja. Bara för att det är det skönaste jag någonsin varit med i mitt liv. Alltså. Något annat du gör mycket, eller mycket, ASMR. Mm. Nej, jag har inte gjort det så jättemycket, men nej. Det är bara jag i Sverige bland alltså, YouTubers som gör det. Kan du berätta vad det är? Avslappnande ljud som man gör med typ... munnen eller naglarna eller så här, i en mick. Det låter jätte så här, knastigt för öronen och det är typ massage för öronen. Och det kan så här, vara ångestdämpande och få en att somna jättelätt. Och vad står det för? Det vet jag inte riktigt. Klipp in här! Ja. Jag fixar det efterhand. Okej. Okay. Jag vill testa detta. Jag ska säga att när jag lyssnar på det så får jag inte... Det blir inte ångestdämpande för mig, blir det lite tvärtom. Jag får lite panik. Ja. Men jag kanske kan lära mig och uppskatta det. Så jag tänkte vi gör en ASMR-challenge. Okej. Okay. ASMR-challenge. Okej. Okay. Jag är jätterädd. Och jag har hört att det kan vara som en hjärnorgasm. Ja. Jo, det kan det vara. Men du kommer inte uppleva för att du tycker om det här. Nej. Men ni kanske kommer få en
orgasm i hjärnan. Jag har lite grejer jag tänkte att vi skulle leka med. En svamp typ, tejp, häftstift, strössel, Bernie, pennor. Vad ska vi tänka på när vi pratar? Ja, att typ uttala K mycket, typ så här skak, typ så. Okej, men ska man... Viska. Viska. Hej och välkomna till Petri Star, MSN, R, ASMR menar jag. ASMR och Lovisa ska nu då äta lite strössel över till dig. En tjudresa. Är det meningen att de ska somna nu eller? Ja, typ. Eller det kanske inte är meningen, men de kan ju göra det om de vill. De kan ju njuta, alltså bara vila lite. Skulle du kunna avsluta och ge mig ett riktigt smack? Tack för att ni har kollat på den här ASMR-videon. Jag känner ändå att jag har lärt mig någonting om mig själv. Du tyckte inte om det där? Nej, speciellt inte smackandet. När du tryckte pennan i skumgummit. Den då gjorde jag tyckte var lite mysigt såhär. Men har du aldrig sett så här satisfying videos på Instagram typ? Man håller på med slime jo, och sådana ja, grejer. Jo, jättemycket. Ja, det är ju asnice. Men jag brukar trycka bort ljudet när de gör så här. Nej, alltså det är det bästa ju. Alltså det är det bästa ju. Och sen även sand. Skiva sand. Ja, så helt. Eller de lägger någon så här stor glasgrej på den så den bara faller ner. Vad händer ikväll? Alltså det är en helt vanlig kväll ikväll. Och vad gör Lovisa en vanlig kväll? Redigerar, kanske spelar in någonting, vi får se. Mm. Kollar på serier, äter någonting. Mysigt. Helt kan vanligt. Du inte göra en ASMR-mukbang? Jo, absolut. Men då vill jag köpa asmycket och äta. Det ska vara liksom så här... Mycket mat. Ja, så asmycket som bara sitter och äter allting i min tystnad. Det var skitkul att du ville komma. Ja, det var jättekul att vara här. Ja, mysigt. Jag kommer aldrig få tillbaka på det. Glöm inte att kommentera er bucket list eller några punkter eller någon punkt. Någonting ni vill göra 2017. Ha det så bra! Hejdå. Vi ses nästa vecka. Vem kommer då? Vi ska vlogga från Petri Guldgalan. Så det kommer vara massa artister och så här röda mattan och typ asroligt. Jag kanske kommer på det här. Nej? Jo. Kan vi synas där? Gå in i ASMR-världen.